let it ooze. 59,5. Wow. Titta kön utanför. Oh damn. 3,5. Nu allt är fan inne alltså. God morgon alla underbara människor. Klockan är 06:57, 7:00 snart. Och vi ska åka till Ullared. Yay! Jag var lite så här valet och kvalet. Ska jag vlogga, ska jag inte vlogga? Min syster sa, nu har vi sminkat oss gumman, nu kör vi, nu vloggar vi. Så jag ska åka till Ullared med min syster och en tjejkompis. Och jag har nämnt det va? Att jag har fått en lägenhet. Jag har fått en lägenhet och vi ska handla till min lägenhet bland annat. Jag behöver massa saker. Alltså, ni kan tänka själv om man ska flytta. Jag ska kolla på den här listan. Ja, ni ser. Det är en hel del som ska inhandlas och ni ska få följa med. Sen där. Jag har påslakan. Wow! Nej men. Roadtrip-mat. Roadtrip. Giflar. Och trekantsnackor. Oj, oj, gud. Tänk Lisa, varför de är aluminium? Jo, för att Lisa hatar paprika. Nej men. Så de är aluminium utan paprika. Nej. Hashtag mamlife. Har jag då även fixat lite energi. Lite Celsius. Lite vatten. Och lite cola. Så ska vi klara oss hela vägen. Där kommer hon. Nästa deltagaren så ska med till Ullared. Ullared! Jag ska precis fråga om du var taggad. Jag talade som ett ja. Den har jag också. Nej, vi har kört ungefär 40 minuter. Och jag har fått en... Måste visa den fina sidan. Obligatoriska kaffen på vägen. Het var den. Och nu blev det lite fikapaus. Nej, frukost. Nu ska vi köra vidare. Havet. Obligatoriskt. Man måste ha några korgar i sin vagn. Nu är man redo va? Okej, så än så länge är det bara en jäkla massa städsaker, lite sköljmedel, tvättmedel, Swiffer, mopp. Kan verkligen rekommendera den här. Satan vad bra den är mot damm. Ja men som ni ser, inte mycket roligare än så än så länge. Oj oj oj, fint fint fint. Hur ser den ut? På andra hållet? Ja. Den var faktiskt fin. Själv så brukar jag aldrig köpa kläder på Ullared för att jag har alldeles för mycket kläder. Så därför får ni se när de foppar istället. Klots, klots, klots. Tröja, barntröja. 59,5. Wow. Sista chansen. Oj, hej. Ändå ganska tomt med folk. Alltså man kan ju gå fritt i gångarna. Eller hur? Livet. Där massa kläder till baby stush. Och jag har till Josef en body, en pyjamas och en pyjamas med en liten val på gumpen. Och sen två stycken sådana farfars tröjor, bodys. Så det kommer han ju bli glad för. Även om han är lite och inte fattar. Vad du tar till stush? Åh. Leggings. Massa t-shirtar. For basic bitch. Nej men, jag är verkligen basic. Hon har ju massa med mönster, hon har ingenting. Hon tycker inte om basic egentligen. Åh, fint. Kolla vad söt liten jacka. Alltså till barn. Jag var tvungen att lägga till barn. Men det var ju jättesöt. Den fanns, vad är det för storlek? Var det? Den är jättesöt. Visst är det alltid så när man är på Ullared så säger man åh vi ska hålla ihop, vi ska gå tillsammans. Det gör man aldrig. Det börjar med att vi splittrade på oss. Nej men alltså jag ska inte köpa något sånt här på Ullared. Men alltså på riktigt. Får en BH? Taget. Du har också en. Och du har också en. Match, match. Men fan behövs någon necessär alltså. Något sånt här. Kanske. Den var också fin men alldeles för liten. Samma med denna.
kommer aldrig få plats med någonting. Nu tror jag vi börjar snacka lite. Här, eller den var också ganska liten. Men fin. Mitt smink kommer aldrig få plats där. Nej. Det får helt enkelt bli necessär någon annanstans. För jag behöver två fack. En till borsta och en till smink, va? Och det verkar de inte ha här till mig. Wow. Titta. En björn. En bil. Nej, nej, nej. Camper Paradise. Oj. Och en liten... Mm. Titta kön utanför. Oh damn. Men här inne är vi. Här är vi. Woohoo. Bra skärpa jag hade där, ja. Nu ska vi gå äta. Titta. Jag har fyndat lite babblarna till Josef. Och ett regnskydd. Och fortfarande en jäkla massa städsaker. Nej men alltså jag stötte precis på två jättesöta tjejer som ville ta bild. Och de skickade till mig. Titta. Så gulligt. Här vid maten jag tog en liten kycklingsallad och kaffe och cola. Vad tar du, köttbullar? Ja. Och kyckling. En torr kyckling. Och gott, en torr kyckling. Nu ska vi äta. Nu har det börjat fyllas på lite köksformar, lite matlådor, lite skålar, skärbräda, skärknivar. Vad fan sicken har vi mer då? Vi har en pappershållare, ett glasskydd med telefon, saxar, grytunderlägg. Ja. Är ni nöjda? Oh! Finns av en skål. Sen kan man ha man att ha ett hem skulle jag säga. Hem! Hej älskling, tycker du att dessa underläggen är fina? Borde jag köpa dem? Okej, okay, förlåt. Nu är vagnen ganska full alltså. Och vi ska be oss mot kassorna. Okej, okay, så jag står i kassan nu och är helt slut. Alltså jag vet inte om man säger att jag är lite svettig också. Fy fan, men vissa saker är typ bättre att köpa på Ikea. Det blir billigare än att ta det här. Alltså typ som badrumsmatta, vissa kökssaker och diskställ och så. Så det tar jag där istället. Jag vet inte fan vad detta kommer att landa på. Men jag gissar på typ... 3,5. Ska vi se det slutgiltiga resultatet? Inte så farligt som jag trodde faktiskt. Hur går det? Tycker du om mina fantastiska påsar? Satsa all in. Ja men tänk så när jag flyttar ju så är det bara att ta med sig påsarna med alltid. 30 kronor styck. Jag vet inte vad jag ska ha dem till sen. Vad blir ditt? Du har handlat mer än mig och jag ska flytta. Jag kom på att min summa kommer bli ännu mindre. För jag har ju köpt saker till Stina också. Typ bodys och pyjamas och strumpor. Vagnskydd till Josef. Och hela fabrikanluttan. Så att bara mina saker landar nog på kanske 2000. För jag köpte bäddset också till min tjejkompis. Och lite mög. Så... mitt land var nog typ 4000. Bra jobbat måste jag säga för att köpa saker till en helt ny lägenhet. Jag frågar hur mycket blev ditt? 3,6. Nej! Men jag hade kontanter som jag fått från Emil. 1,6. Jag ska damn och köpa munkisar. Nej, nej, nej. Vatten. Vatten, vatten. Oj, vad goda de kolorna ser ut. Ja, jag ska ta dem nu. Skynda. Gott! Ta hand om vagnarna, just det ja. Vad gör vagnpassare? Okej. Det är ganska mycket saker. Där är mycket saker. Där har vi inte ens börjat packa in. Och då har jag redan packat in lite i... akta bilen bakom, fuck! Där, wow. Nu är allt är fan inne alltså. Kojarna... just det, jag har redan lämnat min. Allt är inne i bilen i alla fall, det är fullt här. Och det är fullt här. Och det är fullt överallt. Och vi är fattiga och glada. Yay! Så jag tänkte, jag kör en Ullareds haul i en flyttvideo. Annars kommer denna bli död lång för det är mycket saker att visa. Så tack för att ni ville kolla på den här videon. Puss kram, hejdå! Hejdå!